Varför hamnar jag alltid i så jävla krångliga situationer? Typ. Jag gjorde ju verkligen fel som pratade med Andrea igår. Jag tycker faktiskt att det var ganska dåligt av henne att gå till dig och säga det. När det är min ensak liksom. Mm. Hon brände ju liksom en bro som jag kanske hade velat gå liksom. Alltså igår var ju första gången jag kände så här att dörren till Patrik hade stängts liksom. Mm. Det är väldigt svårt att öppna något annat innan man avslutat en grej liksom. Och då kände jag verkligen att jag kan börja tänka på annat liksom och börja se andra möjligheter. För att du hade ju obviously ett intresse i Jacqueline liksom också. Jag har inte det, nej. Inte? Nej, det har jag inte. Okej. Okay. Men då är det någon som har sagt det, eller? Ja, Andrea. Alltså Andrea är en sån jävla snake. Alltså jag, usch vad tråkigt. Usch vad tråkigt. Vi har haft så jävla bra tjejrelationer. Vi kan prata med varandra om allt. Varför kommer du inte att snacka med mig för? Jag skulle ju det, men jag hann ju inte. För Andrea tog ju tag i dig först. Och var det då du gick och pratade med Elias och sa att du ville att han väljer dig? Men hade inte du och Elias klargjort att ni bara var vänner? Jo, det har vi. Men alltså, det blir så komplicerat för att dörren till Patrik har alltid varit öppen. Mm. Och det har ju gjort att jag inte kunnat gå vidare liksom. Så hela tiden när jag varit tillsammans med Elias så har jag ju haft intresse för Patrik. Okay. Jag behöver bara någon som liksom verkligen så här tar initiativet typ. Alltså jag tycker att jag har visat intresse mycket. Och nu, alltså mitt intresse dog lite när jag... Eller dog nästan helt när jag fick höra från Elias att du ville att han skulle välja dig. Alltså jag... Sa Elias det? Ja, jag frågade Elias. Okej. Okay. Så mitt intresse dog typ där. För då visar det typ att du inte vill erkänna mig. Känner jag. Nej, jag känner mig inte lurad. Alltså jag... Det var lite oväntat. För jag kände som att hon var lite intresserad ändå. Hon har ju sagt att hon vill lära känna mig. Men det var ju tydligen inte alls sant. Det vill hon ju inte alls. Men lite lurad kanske. Det är lite. Alltså jag känner mig så jävla... Ja, jag vet inte. Det får ju mig att se ut som en jättedålig person verkligen. Och jag pallar inte det. Du gör ju såklart vad du vill liksom. Mm. Men man måste kunna prata med alla här inne och ändå se liksom vart ens intresse är som starkast liksom. Och jag tycker att jag har rätt att prata med Elias liksom. Ja, det är klart att det. Hur det känns. Men att du säger att och sen behöver inte det betyda att jag vill ge bort någonting eller väljer det bara för att jag pratar med honom. Men nej, men du har ju sagt att du vill att han väljer dig. Ja, jag har sagt att det känns som vi har mer historia liksom, att det hade känts mer bekvämt liksom, om du nu vill vara med Jacqueline liksom. Att jag inte vill stå i vägen för något, det är falska förhoppningar. Alltså Evelina, det är bara kört, helt kört. Alltså hon är inte alls intresserad. Det fattar man ju nu. Hon vill inte ens lära känna mig, verkar det som. Så nej, nu vet jag inte. Men jag börjar bli riktigt trött på att allt bara går omkring en typ. Att det är så här... Jag vet inte, att man inte kan prata med någon liksom. Jag är inte den som tycker om att hålla inne grejer liksom. Jag tycker om att dela med mig och prata. Men det känns ju inte som man kan prata med någon liksom. Jag tror att jag får ha lite is i magen och försöka se lite hoppfullt på att den personen som verkligen vill vara med mig kommer välja mig. Och att jag lättare kan känna efter då och gå in fullhjärtat för någonting.